skit. Sten. Kom igen. Sa du stil? Den är bra. Funka! Vad mörkt det blev. Ruscha bara framåt. Rush. Jag kan inte springa, jag är för tjock. Håll din shift för helvete. Jag är hörd. Ja. Men det förklarar saker. Det förstår jag. Hallå? Jag har inte hört längre. Hallå? Hallå? Vart är jag? Ja, jag är tillbaka. I'm back. Är det sten? Så han stod. Oh. Rasta zombien tog din sten. What the fuck? Vad är där nere? Gå dit. Rambo. Your sanity is dangerously low. Fan. Undrar om det där hjälper. Chocolate rain. Kom igen, boy. The school book says you can't get here again. Chocolate rain. Nej. Bord. Oh. Det är en lantern där framme. Oh, fuck yeah. Jag kör väl inte var. Spring ner dit. Rambo. Bra. Öppna dörren. Bunga. Chilla fort. Rambo. Hello here. Nej, ingen trappa. Trappa. Jag kommer ihåg för kort för att gå upp för. Kolla. You have to be this tall to Bomb die. speech. Spring. Eller stå kvar. Fan, vem är det som spyttar här? Det är som att spytta här inne. Vilken jävla kväll alltså. Wow, balle! Wow. Hallå. Det ser inte stabilt ut. Hoppade. Nej, Google kommer närmare. Fuck you, Google. Gå ner då. Vad har du? Gå ner. Vänta, det är typ den enda har. Have a bitch. Take that. Så. Wow. Fan, kasta på så. Snedklicka. Use Anna. Med eldslag. Fan, vad du släpper mig. Vilken timing. Vad fan har vi? Naken-Janne. Vilken timing. Naken-Janne är emo. Jag är fan fyll och så. Jag klarar inte med. Ta till flaskan. Nej, jag har ingen håll. Hello. Blå. Kom igen Tim, Rambo. Rambo. Vad händer nu? Det var någonting som hände. Kommer han? Han är här. Han är där ute. Nej. Hör du inte musiken? Skitsamma. Det är en dörr där bakom. Sprit är inte bra. Nej. Öppna dörren istället. Hallå? Jag menar. Oj.
Lång, trång Inga gång. bord. Trappa, bord och trappa. Öppen dörr. Åh. Släpp. Ja. Snopp. Spring. Nej. Släpp lådan och spring. Vad fan håller jag på med? Det var inte så läskig bana egentligen. Nej, det var rätt roligt faktiskt.